Regeringen räknar fortsatt med att det turkiska parlamentet kommer ratificera Sveriges och Finlands NATO-ansökningar, säger utrikesminister Tobias Billström, M, i SVT:s politikbyrån. Regeringens hantering av NATO-processen och konflikterna med Turkiet har kritiserats på flera håll. Billström vill dock inte idka någon självkritik i nuläget. Den pågår ju fortfarande så tids nog. När vi väl har blivit medlemmar, finns det nog anledning att utvärdera den som helhet. Han får samtidigt beröm av sin företrädare Ann Linde, S, som kallar honom tålmodig, uthållig och noggrann. Citattecken.